Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är nummer 5 Blue Star som öppnar bäst utifrån nummer 6 Nesto Schermer. 5 Blue Star, 6 Nesto Schermer, galopp för nummer 12 Night on the Road. Tredje häst är 2 Nelo di Quattro och sedan nummer 4 Finis Degli Dei. Sedan som 15 nummer 11 Tornado OC där bakom 7 Justin DK, längre ner i andra spår nummer 1 Cross Lane. 5 Blue Star får press av 6 Nesto Schermer, 500 meter en 13,6. 6 Nesto Schermer tar över ledningen från 5 Blue Star, sedan är det 2 Nelo di Quattro, 4 Finis Degli Dei. Har Erik 7 Justin DK invändigt 11 Tornado OC, sedan har vi nummer 10 Brave Sensation som har ett Cross Lane på utsidan. Sedan också nummer 9 Fritz SH. Nummer 1 Cross Lane kommer via tredje spår och är på väg att ta över ledningen. Vi kommer upp till första 1000 efter 1:15,1. Nummer 1 Cross Lane har 4 Finis Degli Dei i rygg. Första häst i andra på 7 Justin DK, sedan 6 Nesto Schermer och 9 Fritz SO. 5 Blue Star, 11 Tornado OC, sedan är det 2 Nelo di Quattro och 10 Brave Sensation. Sedan också nummer 8 Hotspurs och nummer 3 Sio Lucky Luke. Ut på sista bortre långsidan med ett Cross Lane. Före 4 Finis Degli Dei, utvändigt är 7 Justin DK. Sedan 6 Nesto Schermer och nummer 9 Fritz SH. Ett Cross Lane leder före 4 Finis Degli Dei och 7 Justin DK. Hästarna strax ska in i sista kurvan. Har någon längd ner till de övriga nu, nummer 1 Cross Lane. Ett Cross Lane före nummer 4 Finis Degli Dei och 7 Justin DK. Galopperar nummer 7 Justin DK. Då är det ett Cross Lane. Några längder före nummer 4 Finis Degli Dei. Hästarna kommer in på upploppet. I klar ledning nu nummer 1 Cross Lane före 4 Finis Degli Dei. Nummer 1 Cross Lane har en klar ledning 100 meter från mål och är på väg mot segern. Nummer 1 Cross Lane.